Bence Mert Martı'nın Baren'i Raman Reis'ine. Bence Renis'in Baren. Sen Baren denk. Men det ikke er bra. Det här är alltså sista trappan. En trappa, det här är sista trappan. Ett 09041 53 är det här. Som är serienumret. Sista hissen. Jättefin hiss. Jag älskar ekodisk och monospace. En trappan, den sista trappan.